Hej och hjärtligt välkomna till en helt ny video. Ni har säkert redan läst titeln och ja, idag ska vi testa nudlar. Det är faktiskt många som har frågat, kan inte du testa olika nudlar? Och jag tänker så här: ja, min polare Victoria bor i Korea och hon fixade de här. Tack så jättemycket, det ska bli jättekul att testa de här. Jag hoppas att de är goda, för annars blir det dålig stämning och det är inte så kul och ja, alla blir sura liksom. Så vi har 6 stycken olika sorter här. Det är lappar på alla de här, så det står vad det är och sånt där, för jag fattar inte vad det står på själva förpackningarna. Så jag håller på att koka lite vatten i bakgrunden. Sen är det bara hälla i vattnet och hälla på någon sås eller någonting. Sen är det bara att testa och se vad de har att erbjuda. Så jag tycker vi går igenom smakerna och sen återkommer vi. Det här är den första, och här står att de är starka. Och så står det att det är vanliga nudlar, så ja, vanliga nudlar. Här har vi några nudlar, jag tror att det står kinesisk soja. Jag tror det ser ut som att det är soja och grejer här. Så ja, den har vi. Och den tredje är skaldjur, det står kinesisk skaldjur typ. Så det är väl något skaldjursaktigt. Och på bilden så ser det oerhört otrevligt ut. Sen har vi 3 stycken lite större här. Och den här är faktiskt, jag är väldigt taggad på. Det är så att det är tonfisk och majonnäs. Och här har vi en, ja det står kinesisk soja på den här också. Den kanske är annorlunda, jag vet inte. Så den har vi också. Och här har vi stark kyckling. Så när jag fixat ordning alla nudlar, de står i bakgrunden och bara gosar sig lite. Så vi kommer börja med den här, och det här är någon så här kinesisk soja. Jag ska hälla på det här, man har hällt ut vatten och sådär. Sen häller man bara på den här och så testar vi. Så nu kör vi. Det här är ju väldigt roligt alltså. Jag tycker det är kul att göra sånt här. Det är kul att testa mat och sånt. Lite som kära där. Det där borde funka. Så det här är alltså den första, och så här ser det ut där det är. Helt i lite sås. Så nu ska jag bara blanda runt och sen ska vi se vad den har att erbjuda. De här nudlarna är lite annorlunda. De här är platta faktiskt. Så här ser det ut när man har blandat runt. Kinesisk soja. Så nu ska vi testa här. Åh jävlar. Ja, det här var gott. Helvete. Bra liksom sojasmak och sådär. Kunde ha lite mer krydda kanske. Men annars sjukt gott. Nudlarna var jävligt goda. Fan vad gott det är. Kolla på det här alltså. Det här är ju ljuvligt. Ja, gott. Den var riktigt god. Nu är min hund här. Hej hej. Han känner väl doften av mat och vill säkert också ha, men det ska han inte ha. Men den här kinesisk soja. Jag kommer ge den här 7 av 10. Bra grejer. Okej, den andra ser ut så här, och det här är skaldjur. Och det doftar skaldjur. Det doftar havet faktiskt. Och man ser lite bitar ifrån något jävla djur. Man får även lite sås med, så vi ska hälla på den här och se vad det är för något gott. Vi ser. Oj jävlar. Ser lite ut som barbecue sås och det är trevligt. Nu kommer solen också. Det är alltid så här när jag ska filma. Det blir alltid liksom, det skiftar alltid här i ljuset liksom. Så vi blandar runt här. Ja, det här ser faktiskt gott ut. När man väl börjar blanda så ser det jävligt gott ut. Då ser det ut så här nu när man har blandat runt med den här såsen. Ser ju faktiskt ganska trevligt ut. Det doftar inte så jävla trevligt, men det struntar vi i. Och fy fan. Men det här var inte så jättetrevligt. Jag är inte så stort fan av skaldjur som jag sa innan jag började. Och det smakar havet. Det smakar som att slicka på havsbotten. Och det är inte så jävla kul. När man häller på den här såsen så kom det lite hett och sådär. Man känner lite sting. Så jag kommer nog ge den här en 3 av 10. Det går att äta, det var inte äckligt så. Men det var inte så att jag bara, åh fy fan vad nice. Det var mer så här, oh shit. Nu ska vi testa de här. Och det här är vanliga nudlar. Det står på lappen att de är starka. Och det står att de är de mest populära nudlarna liksom. Jävla varmt då. Helvete. Oh shit vad det var. Ja, jag fick nästan panik där. Ja, smakar inte så mycket. Smakar vanliga nudlar, inget speciellt med de här. Kommer igenom 4 av 10, de sticker inte ut i mängden, de smakar vanligt. Men de här var helt okej. Okay. Jag var tvungen att dra för lite för solen kom fram igen, det var nyss mulet. Och så kom solen fram, då var det sjukt jävla varmt. Nu ska vi testa tonfisk och majonnäs. Och ja, det ser trevligt ut. Vi häller i såsen här, jag vet inte fan vad det här är. Jag gissar på att det här är majonnäs eller någonting. Ja, jag fattar inte vad det står här, men det ser ut som att det står majonnäs. Doftar ju ganska gott. Ser lite ut som så här kola. Ja, vi öser på här bara. Man lever ju bara en gång och då kan man lika bra passa på och bara köra liksom. Nu ska vi bara blanda runt där. Jag tror att de här kan vara ganska goda faktiskt. Jag gillar tonfisk. Och nu när man blandar runt det så ser man ju verkligen att ja, det här blir någonting fint va. Doftar lite som en fiskburgare på Donken nästan. Nu tar vi första smakprovet här då. Det smakar majonnäs. Smakar lite carbonara faktiskt. Jävlar. Ja, den har den här skolmatstonerna. Smakar inte liksom nudlar eller något. Man tänker inte på att det är nudlar. Bra smak helt enkelt. Det här var ganska gott faktiskt. Oh, jävlar. Ja, men den här var god där. Kommer igenom här en 6 av 10. Nu ska vi gå vidare till den näst sista och ja, det kommer bli kul. Nu ska vi testa de näst sista och det här är också med soja. Någon kinesisk sojagrej typ. Och ja, det doftar nästan likadant. Så jag tror att de kommer smaka likadant som de första vi testade faktiskt. Det ser ut så här. Vi ser. De första var mycket bättre. Det första tänkte jag när jag stoppade i de här käften va. Det var att det smakar spritpenna och typ sprayburk. Det smakar liksom som att man tar massor med krom i käften och det är inte så jävla trevligt.
Och jävlar. Det här smakar lite så här kemikalier och annat skit. Aj fy fan, 2 av 10. Nu ska vi gå vidare till de sista. De här är jag faktiskt jävligt taggade på. Det här är de här starka liksom Korean Fire Noodle fucking challenge grejen. Det är väldigt många som har testat de här. Det sägs att de är väldigt starka. Jag tror inte på det. Jag tror liksom de är helt okej. Men ja, är de starka så kommer det bli ännu mer svettig. Det bara rinner överallt. Det är helt dyngsur. Nu sitter jag här svettig som ett jävla as och ska käka de sista nudlarna. Det här ska bli kul. Nu ska vi då testa de sista och de ser ut så här. Jag har inte helt i såsen än, men det här ska tydligen vara ganska starkt. Det är någon stark kyckling eller någonting. Så nu häller vi i såsen och på den här bilden så är det som en liten eld här. Och jag vet inte om det är starkt eller någonting. Åh jävlar, nu bara rinner ut sås här. Åh jävlar. Ja, det här ska bli kul. Det här ska bli jättekul. Du ser, och nu börjar de bli alldeles orangea som man har sett på video. Och många ser att de är ganska starka, men många ser att de är liksom helt okej också. Jag har ingen aning. Ja, det är jävlar. Det doftar starkt. Nu har jag blandat de här och nu är de helt jävla orangea. Så nu testar vi här. Jävlar. De är inte så starka som jag trodde de skulle vara, men de är fan inte liksom svaga. De är starka, man känner av det. Det bränns bra liksom. De är faktiskt jävligt goda. Men det här var bra hetta. Jag kommer ge dem en 9 av 10. För det var bra hetta, det var jävligt bra hetta. Och det var bra smak framförallt. Och folk säger att jag ska käka harakirikorven, det ska jag göra. Jag kommer ju fan inte klara det, men ni kommer få se mig lida något rejält. För nu känner jag redan liksom, jag får nästan tårar i ögonen. Ja, det var starkt där. Men i alla fall, hoppas att ni tyckte den här videon var rolig. Gör ni det, tumme upp den, släng med en kommentar, dela med en kompis. Prenumerera om inte redan gör det, så kan vi fortsätta kämpa mot 30 000 prenumeranter. Det var väl allt för mig. Tack så fan för att ni har kollat på den här videon. Mitt namn är Ludvig, tjena hej, läget, Villa Väsby, nudlar är gott. Hej!